Retten vi skal lave her. Retten vi skal gjøre da, det er Alaska pollock med tre sorters persilje. En persiljesås, persiljerøtter og en persiljegratinering. Først skal vi gjøre det å skala persiljerøttene. Og så koker vi dem. Og sen skal vi gjøre en vanlig grunnredning til en bechamelsås, altså en mjølksås. Så vi fräser smöret tillsammans med mjölet. Och det viktiga här är att man steker ur eller fräser ur mjölsmaken ur mjölet så det inte smakar mjöl så. Sen tillsätter vi mjölken och det är viktigt att vi vispar den till början så det inte blir några klumpar. Så det är med salt och peppar. Och så ska vi koka upp den och låta den koka i ungefär 2-3 minuter så den blir riktigt uppkokt. Så lägger vi lite välsköljd persilja i blendern. Och det gör ingenting om man har skälkarna med heller, för att det ska ju mixas det hela ändå. Sen tillsätter vi bechamelsåsen. Och så mixar vi det hela. Och så häller vi tillbaka såsen i kastrullen. Och nu ska vi då blända lite ströbröd och persilja. Eller ska pollock med tre slags persilja, så därför är det såklart mycket persilja i den här rätten. Och lite vitlök. Och så lite riven parmesan. Och detta är alltså den här gratineringsströbrödet vi har nu. Och den kan man alltså ha i kylen lätt i en vecka utan problem. Det håller fint. Så delar vi pollockfiléerna. Och den sida man vill ha uppåt när man har serverat fisken, det är den man steker nedåt först. Så då steker vi fisken i lite olja. Och innan man går igång med fisken i stekpannan så ska man bara tända ugnen ordentligt på grillen. De ska alltså in i ugnen i ganska så få sekunder och det går rätt snabbt. Så att upp med den stekta fisken i en ugnsfaxform. Och så häller vi på gratineringsströbrödet. Och under tiden den gratineras i ugnen så steker vi de kokta persiljerötterna i lite olja. Så lägger vi upp den lilla persiljekrämen på tallriken och den gratinerade fisken. Och sist men inte minst de stekta persiljerötterna som vi har smaksatt med lite salt och peppar. Och lite persilja ovanpå detta. Så har vi alltså gratinerade pollockfilén, lite stekta persiljerötter och grön persiljesås och lite persilja. Smaklig spis!